Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus. Det strålar en stjärna för
Ja, där fick vi väl till titeln på våran konsert, Jul och ljus. Har ni märkt att det var halt idag? Vad gött! Det är säkert många som har klagat på, vad hemskt det är att det är halt idag. Hur har det varit de sista 9 dagarna? Alltså det är ju dimmigt och regn och sketväder som vi säger hemma i Västergötland. Uppskattar lite frost och lite halka och så vidare. I somras när det var så fruktansvärt varmt så fick jag ta fram en sång som förlockar motsatsen i konsert. Och den hade jag planerat idag eftersom det har varit som sketväder. Vi ska sjunga om Island, där är det kallt. Hälsa välkommen Per-Arne Pettersson på bas. Han är extraordinarie bas. Han är tredje bas. Men för. Och vi har också en återvändare, Miriam Charas på fiol. Och vi har Thomas Backman på diverse träblåsinstrument. Välkommen! Och sedan, hon var i Aula Magna för 12 år sedan och mötte CMB i jubelkonsert. Hon var tillbaka i Aula Magna med The Real Group för någon månad sedan. Hon var på Skala Teater med The Real Group. Nu är hon här på riktigt. Lisa Östergren, varsågod! Thank you.
Thank you.
gänglige krabba. Mm.
Karas. En helt annan Christmas kommer här. Okej, 1, 2, 3. Som har kunnat läsa något i programbladet, det har varit rätt mörkt. Ni undrar säkert hur har han tänkt nu? De närmaste låtarna här. Det kommer en förklaring. Vilken sommar det var. Har ni tänkt på det? Har ni glömt det? Nej. Ibland är det rätt gött att tänka tillbaka. Eller längta framåt. Så varför inte sjunga om den härliga juninatten så här när det är som mörkast. När det dessutom är Sven-Erik Magnusson som har gjort musiken och Tola i Stöffe. Och här kommer en version som är så mycket bättre. Ge mig ett bra tempo.
Ja, tack, tack. Det var faktiskt inte ett arr av Martin Östergren utan av Anders Göransson. Det var ett beställningsverk till våran vårkonsert som vi hade tidigare i år. Och nu så, ni har fått ett väldigt färgglatt blad. Erik Dorleif sitter i salongen så han har skrivit texten. Ja, okej. Okay. Då tar jag om den pratan här nu då. Vad har vi Torleif? 15. Härligt Torleif! Grattis! Tack. Och grattis till utmärkelsen också. Härligt. Jo. Idag släpper vi, nu klockan 21.00 så släpps biljetterna pre-sale till det här. Ni är först att få veta det. Ni som redan har era biljettleverantörer, ni pratar med dem efteråt. Så tar de emot. Och bara för att titta, vi ska alltså köra ett rocktema med Martin Östergren, med Per Arne Pettersson på bas och så manskör och så Johan Boding. Det är vad vi kommer att bjuda på den 13 april. Dubbel upplaga. Och för att visa hur det kan svänga och att vi är redo för lite rock så kommer här nu en klassiker. Ni får gärna sjunga med. Försmak. Skulle vi försöka komma tillbaka till jul? Det har varit en som en slalombana här. Jag tycker, ska vi inte ta lite mer jul? Jo, vi tar lite mer jul. Ja. Jag är en lugn person med takt och ton, måttfull och balanserad. Jag sitter tyst och still, och det ska mycket till innan jag blir exalterad. Men jag har en last som håller mig fast som ett järngrepp varje vinter. Där snön ligger djup och året är slut och slädarna smedar skänker. Jag vill ha mer djup, jag vill ha mer djup, jag vill ha mer. Stjärnor som tindrar, glitter vart den jag ser, av jul och jul.
timmar vill jag ha mer. Show glöms bort om den bara visar upp effekter som man knappast anar. Så ge mig 30 grader kallt, tomtar överallt och en skog av gröna granar. Ge mig snötyngda hus, tusentals ljus, kulörta kulor i drivor. Gäller klang som ackompanjemang på alla julens skivor. Jag vill ha mer jul, ge mig mer jul. Jag vill ha Jag vill ha mer jul.
Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus.